blivit dags för årets första 3000-test här på Håvallen. Och jag har varit nervös ända sedan lunch i tisdag. Och starten går 4:15. Det är 8 minuter kvar. Förberedelsen har inte varit riktigt lika maffiga som den brukar vara, i med varvet var inställt. Men vad gör det man kan. Laddad Karl! Enormt, men jag är ännu mer laddad vad du är här faktiskt. Jag hade sett dig på en löparbana innan. Nej, det är inte varje dag. Nej, exakt. Du har aldrig hänt innan. Jag har ju skadat mig på Cooper förr. Ja, exakt. Nej. Varför ska det vara annorlunda? Det här är, som jag sa förut, en stor dag. Ja, första Cooper sen. Precis. Sen våren i ettan, det är ju 7 år. Och då pratar vi, vilket år? Det kan vara nästan var på dagen 7 år sedan. Ja, alltså, till och med det. Vilket år pratar vi då? 2013. Ja. Våren 2013. Exakt. Det är kul. Samma år som du gjorde debut på senior-SM också, på stafetten. Ja, det är faktiskt. Med mig? Nej. Jo. Jag gjorde debut innan på senior-SM på stafetten. Alltså? Jag gjorde, nej. Nej, det var nog då festen. Ja, Falun. 2013. Ja. Jo, men det stämmer. Exakt. Jag tänkte fel. Ja. Jag kan inte ha gjort innan jag var junior heller. Nej, exakt. Det vet man aldrig med dig faktiskt. Nej, jag har aldrig blivit så omkörd som jag blev av Tommy Rickardsson på den. Stafetten faktiskt. Det var som att möta ett tåg. Men det blir kul. Det blir det. Det blir något som att möta ett tåg när man kommer in där. Vi varvar av andra Kalle. Nej, jag tror inte vi kommer varma. Kalle, Kalle och Lande. Kommer varva mig som man smäller till. Ja, nervös det i alla fall. Konstigt att man kan bli nervös för den här skitgrejen. Säg det där en gång till. Jag har varit nervös hela dagen för detta nu. Jag också. Jag också. Det var som såhär när vi spelade fotboll. Ja. Det var typ, ja men såhär, 1000 på läktaren eller någonting. Ascool. Fyspass på fotbollen. Sjukt nervös. Det här är ju fan. Vad tror vi på tid då? Jag har ju alltid som mål att persa, men löp. Förberedelsen är ju inte den bästa den här gången. Alltså jag hoppas ju på under 10. Ja. Och sen så får vi ta det därifrån. Jag tror du fixar det. Bara du håller igen lite som du inte gjorde på Vallhamra för snart ett år sedan. Var det 2:50 tempo? Ja. Det var 3:10 första kilometern tror jag. Bak min klocka. Första, ja exakt. Men jag tror fan första varvet var under 3. Ja. Nej. Ja, det är sjukt. Det är sjukt. Ja, råkar trycka på den. Bra Viktor! Bra Kalle! Hela vägen upp! Hela vägen! Japp! Åh fan, jag tyckte på spara istället. Ha det bra Axel! Härligt! Bra Carl! Ja, snabb idag! Det är nog rekord idag! Åh, skönt att se lite utslagna skidåkare. Bra Johannes! Säger du ju inte? Det var jobbigt. Bra Johnny! Tack! Skitbra ju!
Bra, Alfred. Ja, du har världens fighting face. Kör vi sista varvet här. Skitbra. Bra killar, 45 sekunder kvar. Jobbar vi. Häng i, häng i. Kom igen, full insats. Bra, riktigt bra. Håller på och drillar Brunflos hockeyungdomar här. Befinner oss på idrottsplatsen i Brunflo. Och idag blev det tanken att A-laget skulle vara med också. Och juniorlagen. Men det blir bara U16 idag. Men det är väl inte bara det. Målet för dagen är... Eller målet. Men idag springs det lite längre intervaller. För att bygga upp deras grunduthållighet. Så man håller på med... ett block nu med 2x2 minuter, 3x1 och 4x30 sekunder. Ska vi avsluta med lite 15-15 på det sen. 5, 4, 3, 2, 1. Kom igen nu, hänger vi! Riktigt bra gubbar, kom igen! Grymt! Kom igen nu! Nu är vi nästan klara! Jobba på! Kom igen! Det är bra. Tre drag till nu. Kom igen! Ute på skate-distans. Det är fredag idag. Och veckan tickar på så här långt. Men så här långt har det varit en bra vecka. För det blev ju faktiskt pers på 3000 här som vi sprang i tisdags. Aningen oväntat faktiskt. I och med att jag inte har sprungit alls så mycket som jag brukar ha gjort den här tiden på året. Men det är nice. Hur som helst. 3 timmar distans är det som gäller nu. Jag har kört hälften här om 3,5 minut. Och så snart lämnar frösen och vi är på skidstadion på Rullskidbanan som har öppnat för år. Ja så. Här på banan. Fint. Jag tog här en halvtimme till sen är det färdigt. Har vi 3 timmar här. Så, då var det lördag tidig kväll här och har varit gymmat. Sista passet är gjort för den här veckan och imorgon är det vila och inget mer. Så
ska knyta ihop säcken här. En bra vecka med höjdpunkten av perset på 3000 meter. Och ja, vi firar väl in lite grann nu med en grill uppe på körfältet. Så nu ska jag hoppa in i duschen lite snabbt. Och sen ska jag upp och möta upp Konrad uppe hemma hos honom. Och sen ska vi upp till körfältet. Så vi avslutar veckan här i och med det. Och jag tackar för mig. Ses vi nästa vecka igen. Och ja, ha det fint så länge. Tjingeling.